jag bara flyttar. Ja. Så, shoot! Hej och välkommen till en samtalskväll om naturskogen. Jag heter Sara Holmgren och är forskare i skogspolitik på SLU. Jag är intresserad av hur olika skogliga värden avvägs i politiken. Och med värden menar jag till exempel sociala värden, rekreation. Det kan handla om miljövärden, alltså som naturskogen, olika funktioner. Och också ekonomiska värden som är kopplade till industriell skoglig produktion. Det är väl det jag kan göra på samtalskvällen, att bredda diskussionen lite kring naturskogens roll i samhället. Vi ses, hej då!